Välkomna in och kolla på våra nya golv. Nu har vi både laminat och parkett på lager. På övervåningen hittar ni vår fina golvutställning. Välkomna! Hej hej! Välkomna till Ruski Sushi! Här kan du beställa en mycket god sushi. Duka upp till en festlig måltid hemma med dina bästa vänner. Ät en god sushi från Ruski Sushi. Vi har öppet måndag, torsdag 11-20, fredag 15-21 och söndag 12-20. Vi finns på Stockholmsvägen 30 i gamla Bålsta. 0171 561 00. Välkomna till Ruski Sushi. Ett nytt fotografi till körkortet eller visum. Hör gärna av dig till mig, fotograf Tore Dahlström, så hjälper jag till med det. Vi gör även hemfotografering. Vi fotograferar bröllop, porträtt, barnfoto, film och foto till webben. Ring gärna 070 571 7000 eller mail tore@tore.se. Välkommen! Hej och välkommen till Tore TV. Nu är vi till några kort notiser. Det var en skottlossning utanför Grillby på E18 i måndags kväll. Ja, det var strax före klockan 19 så får en vår patrull från Västerås syn på den här bilen. Det vill inte stanna och det blir en biljakt längs E18. Vi får stopp på den utanför Enköping med spikmatta och skjuter också två varningsskott i luften när det springer från bilen. De tre gripna ska vara födda i början av 2000-talet, tänkt för tillgrepp av fortskaffningsmedel. Föraren är också misstänkt för en del annat, bland annat rattfylleri och grov vårdslöshet i trafik. En polispatrull kände igen männen i den stoppade bilen. Det var vid 3.30-tiden natten till tisdagen som polisen stoppade bilen vid Ekos krog. I bilen fanns brytverktyg som man försökte gömma i bilen. Bilen genomsöktes, då fann man klockor, smycken och en del brytverktyg. Männen som är födda 98 och 91 greps misstänkta för att ha tagit över klockor och smycken vid ett tidigare inbrott. Snyggt blir det. Här har man tagit ner många träd och röjt en massa sly. Ja, det är skogen ovanför Västerängen. I onsdags kväll, ja, då var det öppet hus på Fridegårdsgymnasiet. Och det är alltid lika uppskattat. Idag har ni öppet hus här på Fridegård. Mm. Syftet med det nu? Vi har öppet hus för att de elever som söker gymnasium ska hitta hit. Och få en möjlighet att se hur vi har det här. Vad vi står för och vad vi har för program att erbjuda. Vad har ni för program att erbjuda? Vi har ju våra fyra teoretiska program som jag haft i många år nu. Ekonomi, teknik, samhälle och natur. Sen har vi också våra AST-program som också ger gymnasiekompetens så att man får söka till högskola. Och det är för ungdomar som har en diagnos inom autismspektra eller ADD. Är det många som söker hit? Ja, vi får fler och fler som söker hit för varje år och det tycker vi är jätteroligt. För vi kan ge en bra utbildning här. Var kommer ni ifrån? Man kommer från Bålsta eller så kommer man från våra grannkommuner. Vi får fler och fler som söker från grannkommunerna också. Som har hittat hit och tycker att det här är en trevlig skola. Det är en bra skola för de som vill ha studiero. Och som är intresserade av att göra också ha andra spännande kurser. Som till exempel musikkurser eller idrottskurser. Men också få studiero för sina vanliga studier. Du trivs bra här på skolan? Jag trivs jättebra här på skolan. Det måste jag säga. Tack så. Tack. Bullan UF. Vi tillverkar skärbrädor och andra produkter för hemmet av återvunnet material. Bra. Lucio UF. En reflexmassa för dig. Nej,
Man ska gå på ekonomiprogrammet. Mycket bra. Nej, vi har så skön sammanhållning och det är extremt bra utbildning och vi har fantastiska lärare. I torsdags kväll, ja, då var det ett föredrag om förintelsen och jag fick en intervju med företagshållaren. Vad kommer ni att prata om ikväll här nu? Ja, det var så olika delar, alltså det livet i gettet. 2 år var jag i som ett litet barn, alltså i gettet, och det var mycket, mycket svårt därför att de vuxna som pratade hela tiden om jag vad med oss i morgon. Det var en sån atmosfär att skräck och terror och totalt osäkerhet och sen alla dessa lik som låg på gator och sen kom det en titt när de började skicka folk från ghetto till som med tåg någonstans, och det visade sig att slutstationen var Treblinka där alla som kom dit gasades ihjäl. Och sen då lyckades mina föräldrar ordna så att jag kunde bli smugglat ut ur ghettot utan dem. Så vi vandrade genom kloaker i ett antal timmar och någon professionell kanske smugglare, människosmugglare. Och då hamnade jag på den så kallade ariska sidan där främmande människor tog hand om mig. Men jag visste vilka faror och risker både de och jag löpte. Så jag fick gömma mig, fly och ofta flytta från ett ställe till ett annat ställe. Men barn, de anpassar sig. Så jag anpassade mig och jag fick ett falskt namn, polsklingande namn. Jag lärde mig det, jag lärde mig att aldrig att försöka inte väcka uppmärksamhet. Det var det viktigaste, att vara så liten som möjligt, hälsosynlig. Jag lärde mig de nödvändiga katolska böner som fader var, det var absolut nödvändigt för att ha chans att överleva. Och då först bodde jag ett antal månader i Warszawa på flera olika ställen, och så småningom hamnade jag på landet på en liten gård, leta för också nunnor, katolska nunnor. Det fanns inga andra barn där, så jag hade inga lekkamrater. Men jag hade vänner, det var höns och gäss som fanns på gården. Men de tog hand om mig verkligen på det jag älskade, någon av dessa systrar. Men en dag fick jag fly därifrån. Och då, efter det, då hamnade jag så småningom på det där barnhemmet. Och det slutade först på vinter 45. För att min mamma var befriad, som jag fick veta senare. Jag hade ingen kontakt med henne i nästan 3 år. Men hon var befriad den 27 januari. Hon var inte i Auschwitz, utan hon var en sån tvångsarbetare i en sån tysk fabrik. Och hela det området, det var inte långt från Auschwitz, hela det området var befriat av den ryska armén den 27 januari. Och hon då samma dag började leta efter mig. Hon visste inte om jag var mitt liv, var jag var. Hon kunde gissa att jag hade något annat namn, men vilket det visste hon inte. Det tog henne 3-4 veckor att hitta mig. Jag kände inte igen henne. Jag vägrade att erkänna henne som min mamma.
Och det är först under ganska dramatiska omständigheter som jag insåg att ja, det måste vara ändå min mamma. Jag var 7 år gammal då. Okej, tack så mycket. Tack för att du tog tid att titta på Tore TV denna vecka. Du kan ju alltid se den här sändningen på Facebook, Tore TV, eller YouTube, Tore TV, eller min hemsida toretv.se. Och på måndag, då är jag tillbaka i ett nytt program. Tack ska du ha. Hej då!